Hiphop här i Göteborg. Så idag befinner vi oss här på Leva och Fungera-mässan. Och vi är här idag med sexleksaker som antingen kan fungera som hjälpmedel eller helt enkelt för de som vill ha det. Av vilken anledning som helst. Och de som vi pratar väldigt gott om här på mässan är bland annat den här. Den heter Womanizer Plus Size. Och det är helt enkelt en klitorisstimulator. Så istället för att stimulera med vibrationer stimulerar den bara med lufttryck. Så man sätter den här på klitoris, startar igång den. Och så har man knapparna här uppe där man reglerar hur starkt den ska vara. Och skulle man inte vilja hålla i den med händerna så kan man faktiskt sätta fast den alltså lite mellan låren. Om man har möjlighet att knipa ihop dem. Så att man kan säga att den känns inte riktigt som oralsex, inte som en vibrator, men någonstans mitt emellan. Så det är ganska vinnande kombo för många. Och om man istället till exempel har en penis, så finns det den här. Och den heter Outflow Plus. Och den ska vi se, funkar som så här. Man för in penisen. Och så har den tre lager med kulor som åker upp och ner. Och det kan man reglera hur fort de ska åka med en liten spak här under. Så den är sladd i väggen. Ett års garanti, bra material. Så att alltså saker som kan funka lite av sig själva pratar vi väldigt mycket om här på mässan idag. Och vi tycker det är en jäkligt viktig fråga att ta upp det här, för att det känns just nu som inom hjälpmedelsbranschen, eller vad vi ska kalla det, överlag, så är det ingen riktigt som vill ta den där sexfrågan. Och då känner vi att alla har faktiskt rättighet till sin egen sexualitet. Så då är det väl bra att det finns hjälpmedel som utformade för alla.